Kolla, vem gråter en sexig ensam tår längs ena kinden? Alla som grät på kontoret idag grät som idioter. Inget jävla sexy cry där inte. Sexy cry. Vadå, gråter du sådär? Du vet att jag inte gråter sådär. Men du kanske gör det. Jag har aldrig sett dig gråta. Ah, någon gång måste du ha sett mig gråta. Jag tror inte det. Då kanske det stämmer. Vadå? Att jag inte kan känna något längre. Sluta nu. Vadå? Men du förstår ju stämningen. Du är inte känslokall, du är bara olycklig. Alla är lite olyckliga ibland. Är inte lycka bara något som folk har hittat på för att ge fortplantning ett djupare syfte? Nej, det är det inte stämmer. Minns du när vi var barn? Och du måste vara lite mer specifik. Lugna dig, det kommer. Minns du när vi var barn och vi tog massa saker som vi tyckte var jättevärdefulla och grävde ner dem i ett skrin bakom mina föräldrars hus? Ja. Mm. Och sen när vi grävde upp dem flera år senare så tyckte vi att alla sakerna i skrinet var helt värdelösa. Vi hade förlorat kärleken till det som vi en gång tyckte så mycket om. Allt bara förstörs med tiden. Till slut finns det ingenting som gör en glad längre. Försöker du säga att jag har tröttnat på mig eller? Nej, men känner du aldrig att du är en pusselbit som inte riktigt passar in i pusslet? Och livet i pusslet. Du har alltid varit en udda pusselbit, ställa jag också. Det är det som gör oss bättre än alla andra. Jag måste kissa. Kan vi inte åka iväg någonstans? Jag har inte råd. Men det behöver inte bli så dyrt. Vi kan bara campa eller något. Campa? Ja, komma ut till naturen lite. Som omväxling. Vi hatar naturen. Men kommer du inte ihåg när vi brukade campa utanför mina föräldrars hus? Ja, men då är vi nära till huset. Vi kunde bajsa där och inte mitt ute i skogen som något jävla djur. Du låter inte alls såld på detta. Jag vet inte. Vi får se. Jag vill testa det någon helg om du så gärna vill. Mm. Ska vi strunta i det?